Datorer har styrts av tangentbord och möss sedan 60-talet. Tangentbordet är dessutom modellerat efter en uppfinning som kom i slutet på 1800-talet. Vi tror att det är dags att börja innovera kring hur datorer kan styras. När Makey Makey-korten kom 2012 så började elever runt omkring i hela världen att innovera kring hur man kan styra datorspel och göra pianon med bananer och allt möjligt roligt. Och det gjorde vi också på vår skola i Stockholm. Men våra elever kände att de ville ha mer. Vi ville ha någonting som inte stod i vägen för deras fantasi. Och det är därför som vi skapade kontrollpanelen. Kontrollpanelen är ungefär lika stor som en Makey Makey och följer samma enkla användningsprincip. Själva kortet kopplas in med en USB-sladd och sedan kopplar man in en sladd i något ledande och en kabel till jord så fungerar det direkt. Den stora skillnaden är att vi har alla knappar på hela tangentbordet till hands och alla rörelser och knappar på en mus som man kan styra. Totalt har kortet 128 ingångar. Och sladdarna kopplas in smidigt med skruvterminaler. Då slipper man ha en massa krokodilklämmor till klassen och sladdarna glappar aldrig. Eleverna behöver bara en vanlig skruvmejsel så sätter arbetet igång direkt. Den här produkten har vuxit fram ur ett behov som vi haft i klassrummet. På högstadiet så behöver man teknik som inte sätter några gränser. Utan det bara är elevernas fantasi som råder. Det är dags att vi låter våra elever visa oss hur de tycker att man ska styra datorer.